De två döda kropparna uppges ha hittats av personer som var ute för att lägga ryssjor i Helgasjön utanför Veberöd i Skåne. Misstanken är att de två döda är den man och kvinna som försvann från sitt hem i Hovshalla i nordvästra Skåne för nästan 1,5 år sedan. Polisen har spärrat av sjön för att bärga kropparna och göra en teknisk undersökning. Enligt polisen har kropparna legat i vattnet länge och man ska också dyka efter föremål och kläder som kan finnas i sjön. Det försvunna paret, en 58-årig kvinna och en 64-årig man, har inte setts sedan i januari 2007. Några månader senare greps en 21-årig man som sålt parets bil och tagit lån i den försvunna mannens namn. Han dömdes för bedrägeri och ställdes också inför rätta för dubbelmord men friades. Polisen har tidigare sökt efter paret i det område där kropparna nu hittats och dök bland annat i en annan sjö utanför Veberöd. Om det är det försvunna paret som nu bärgas och nya bevis kan hittas kan åklagaren begära resning i Högsta domstolen för att få en ny rättegång.